Ja, tackar. Björn Duva Hellsten heter jag och ansvarar för Validering Väst. Det här är historiken då inom Västra Götaland och den är lång, börjar 1998 samtidigt som det börjar här i Malmö, eller i Malmö då, i Skåne. Och det som har hänt genom åren här är att det har funnits en enormt stark vilja ifrån politikerna, så att vi har fått genom åren väldigt mycket pengar till det här. Det har kommit ifrån Västra Götalandsregionen framför allt, men även Göteborgs stad har samlat eller skakat fram väldigt mycket pengar, så det har funnits mycket pengar att skapa stödstrukturer med egentligen. Och som ni ser här så har det skett. Hur mycket ser ni förresten? Jag satt där, jag såg ingenting. Ser ni vad som står här? Ja, jättebra. Men som ni ser så har det gått i olika steg här. Från en verksamhet som var i projektform via vuxenutbildningen i Göteborg. Gick vidare till GR som är Göteborgsregionens kommunalförbund. Det är 13 kommuner, Göteborg plus de 12 i kransen. Det gick över och blev ett aktiebolag 2006. Och 2012 in i eller Göteborgsregionens kommunalförbund igen då 2012. Och 2013 så blev det Validering Väst. Och hur den här då skapades, det var en ganska lång process. Det var Västra Götalandsregionen som tog initiativet till att skapa den här arbetsgruppen som bestod av 2 personer från Västra Götalandsregionen, en från varje kommunalförbund, 4 stycken från Meritea och en från Göteborgs stad. Vi drev en process från våren 2011 och la fram en slutrapport 2012 i maj. Och den togs det då beslut av Västra Götalandsregionen i oktober 2012 att den här ställer vi oss bakom och den här ska vi vara med och finansiera. Så att alla kommunalförbunden, alla representanter i den gruppen var 100 överens om hur den här skulle se ut. Det finns en logisk struktur hur det ska se ut. Det vi inte var 100 överens om, det var hur ska det finansieras. Så Västra Götalandsregionen sa att initialt så tar vi kostnaden, men vi måste komma överens om ett sätt att samfinansiera det här sen. Och i korthet så ser den här stödstrukturen ut så här. Kan ni läsa även det här? Nej. Ställa mig här bort lite lättare. Den här delen, den kallar vi för den regionala motorn. Och det som finns här, det ska bara finnas på ett ställe i Västra Götaland. Och Västra Götaland består av 49 kommuner. 1,6 miljoner människor. Så det är många kommuner och många av de kommunerna är väldigt små. Har ingen möjlighet att själva bygga upp allt det här. Så därför, den här består idag av mycket av den kompetensen vi hade inom Meritea. Vi har byggt upp en ny hemsida, en valideringsportal. Och här finns det dels information, en hel del information som är snarlikt det som finns på YH-myndighetens. Men finns även en hel del annat. Vi har lagt upp filmer och så här som vi har tagit fram, goda exempel. Men även då en valideringsportal där valideringsutförare kan hämta metodmaterial men också göra själva eller dokumentationen. Skicka inbjudningar, göra kartläggningsdokumentation och slutdokumentation och det ligger kvar där i all evighet. Den här delen det är kompetenser och ansvar. Och som ni ser här står det samordna, förankra nationellt och det är mycket med Per och med Skolverket det handlar om. Även Arbetsförmedlingen förstås. Kvalitetssäkring är en sån här grej som inte är helt enkel, men som vi jobbar med. Metodstöd, jobbar mycket med att försöka ta fram metodmaterial tillsammans. Ni kommer att se lite mer sen när jag visar.
Kompetensöverföring, informationsmäkleri har det blivit väldigt mycket om. Och rådgivning, support. Många som hör av sig, men också att vi proaktivt är ute och ger support. De delarna som är här borta, det är delregionala motorer. Och det står lite olika här om ni ser texten. Här står det mötesplats, mäklare, motor. Här borta står det mäklare, motor. Så att här är det inte någon bestämt sätt som det här ska se ut. Utan det här, det är en del i kompetensplattformen och den ser olika ut i de olika delregionerna. Men det som gäller för alla är att de ska nyttja den här. Man ska inte pinka in sina egna revir och göra eget. Utan här ska vi ska jobba tillsammans. Själva implementeringen då, så är det här med att skapa hemsidan, valideringsportalen, fylla på den då med information. Och när det gäller samordning så har vi fick alltså för ett nytt förtroende att implementera det här. Det är så det är samma grupp som tog fram förslaget ska också implementera. Den här delen då, så som jag sa, Skolverket, YH, branscher och så vidare. Kvalitetssäkringen, där kommer jag komma tillbaka lite grann till, för den här är inte helt lätt. Metodstöd kommer jag också komma tillbaka till. Kompetensöverföring och så mäkleriet då. Och när det gäller information, rådgivning, support, mäkleri, här är det ju arbetsförmedlingen och vuxenutbildningarna som är det stora. Och några saker då med stor effekt. Arbetsförmedlingen är ju utan tvekan de som det är enklast att skapa förutsättningar för att de ska få fart på det här. De har målgruppen, de har finns ett jättestort behov och det är enkelt egentligen att handla upp och köra. Så det vi har gjort på Arbetsförmedlingen det är att vi skrev ett samarbetsavtal med MO4. Det är Göteborg och de 12 kommunerna runt omkring. Och det går ut på att ja, vi har ju samma målbild egentligen som handlar om fler valideringar med bättre kvalitet. Så att vi gick in tillsammans, skrev ett samarbetsavtal och vi går in och finansierar en tjänst på AF som jobbar 50% med validering. Och det, jag tror inte det hade hänt annars. Så att för oss är det här otroligt viktigt för att få eller lösa vårt uppdrag. Vi får ju se hur AF jobbar, vi får se hur arbetsmarknaden funkar liksom från insidan. Men dessutom så öppnar det ju massor med dörrar upp till chefer och branschstrateger och så vidare. Och för dem så har de alltså en resurs som åker ut, utbildar och knyter ihop saker när det gäller validering. Så det här har vi satsat på nu i 13 månader. I marknadsområde 5, det är alltså resten av Västra Götaland, där har vi gått in och startat upp ett projekt för att titta på kvaliteten i den upphandlade valideringen. Och då startar vi ända uppifrån där det handlar om att titta på vilka områden skulle man handla upp inom. Och titta utifrån vad är ett slutdokument eller det bevis man får ut. Vad har det för anställningsbarhet egentligen? För det är lätt att rusa in och säga att det finns en branschmodell. Så kommer de ut ska söka jobb och det är ingenting värt. Gå ner till delen när det gäller anbudsförfrågan och välja bolag. Men sen finns det en del emellan som handlar om att rigga arbetsförmedlingen. Man måste ge utbildning till handledare eller handläggare. Man måste få in informationen i systemen och så vidare. Så det är också ett viktigt steg i den här kvaliteten. Sen är det utförandet och det som kommer utifrån det här. Och sen slutligen så handlar det om uppföljning och korrigerande åtgärder. Då. Så det kommer vi köra på två ställen. Det blir i Borås och i Trollhättan. Saab gick i konkurs. Det är någonting som vi på utsidan har trott skulle hända. Men det har ju aldrig hänt. Och så plötsligt så var det ett faktum. Och dag ett så försvann HR-funktionen på Saab. Det var det första som gick.
Personerna fick inte ut någonting därifrån. Cheferna började eller sluta. De sista som slutade var de på golvet som jobbade. Så det var inte lätt för personerna som kom ut. Och det vi gjorde då, det var, vi hade flera insatser. Vi gjorde saker tillsammans med AF, utbildning av handläggare. Det var andra saker också när det gäller validering. Men det är inte så lätt att göra någonting när det ska ske så fort. Det vi gjorde som var tagbart då tillsammans med Lärcentrum uppe i Trollhättan, så gick vi in och tog fram metodmaterial på 28 gymnasiekurser. Och under tiden vi tog fram de här så skedde det en kompetensöverföring. Eller vi började med en teoridel, men sen var det mycket lära genom att göra. Så de här yrkeslärarna som var med här, de har det här innanför huden och kan det verkligen. Och som sagt, 28 gymnasiekurser med ett antal yrkesutgångar. Och det här var ju anpassat då till att det skulle passa de personerna som hade jobbat på Saab. Löpande valideringsstöd. Inom de här områdena, det är bygg, alla yrkena som är där, måleri, vård och omsorg, barn, fritid och funktionshinder. Och det vi ger stöd med då, det är ju metoder och processer och kompletta verktyg och även IT-verktyg. När det gäller måleri så är det den nationella branschmodellen som vi har då. Så alla målerivalideringar som görs i Sverige, nu, det jag pratade om var ju AF som görs bara på Bräcke, mot företag görs utav alla de här 20 runt om i Sverige. Det görs också genom våran portal. Byggvalideringen, fullständigt material med ner på övningsuppgifter och allting finns på plats. Vård och omsorg, barn, fritid, funktionshinder, det finns ju metodmaterial framtaget där också då. Så som vi jobbar i Västra Götaland nu, det är att alla kommuner, alla utförare inom Västra Götaland, de använder det här fritt. Så det vi tar fram, det nyttjas gratis av alla. Och det är samma med stödet då i begränsad omfattning. Så att det är ju incitamentet för vuxenutbildningarna att ta fram nya saker tillsammans då. För vi, som det är idag, vi betalar ju ingenting för att deras yrkeslärare ska vara med och ta fram någonting. Men det blir tillgängligt för alla. Så var det med det. Några frågor runt det här?